I have returned for you once again to be the last, one standing, and I will not regret the past. I will correct. I will prevent. Hej, han hade pistol. Nej. Han tar. Han tar cykeln. Här uppe bakom mig. Han är här. Ja, en till där. Du kan köra ner mig, ska jag hämta ett vapen. Kör ner hans kompis bara. Nej! Fan! Jag körde på honom. Spring, han är knockad. Spring du! Ja. Han är knockad. Marko, var försiktig. Han är knockad. Försök att köra över den där. Ja, han är död. Tell me where he is. Han har en kalasjnikov. Åh, nu är det två här. Det kommer två här. Men var är de då? Fan, kan mig. De är säg med vi mig! Säg vi kan se. Han är uppe med dem. Försök i alla fall. Jag har bara pistol också. Jag har en mini. Borde vi ta med den. Han är där uppe. Och nu laddar han. Du har en gun här. Han hoppar ner. Jag kommer upp i vägen. Ska vi dra? Jag ville ta de här först. Att vi gör det. Ja, det var lite galet att flanka höger för det var så många som såg. Ah, granater mot oss. Ta bilen, grabbar. Det är... Jag ser en fjärna fram. Här med, bakom muren här. Jag ser inte Jota, jag är bländad. En till. Knocka en till. Ja, oh, de är död. Alla döda. Nej, vad fan, SQS. Ja, snyggt. Längre bort. En gång. Jag kryper. Ta mig inte. Är jag safe eller? Ja, det är lugnt. Oj, vi måste... 100 springa. Shit, han är inte död. Döda han. Alla tre döda. Du är säker? Jaja, titt. Inga vapen här. Jag ser hans kompis. Han är på väg till mig. Han driver det. Ja, han tar mig nu. Aj. Kodas, jag kommer. Båda är där inne. Haha, ninja. Ja, jag stänger av. Måste ha krypit ner eller något. Tror jag. Ja. Han är nog på en våning under oss. Det är de. Vi hoppar ner här. Kom här. De är utanför. Jag hoppar ner. Jag med. Okej. Vi gör inga sikten kvar. Han är 125. Han är där. Fy fan vad det var tätt. Shit. Jag vann den bakom han. Nej! Jag vann. Shit. Rambo. Är det fler? Ah,
Ja, en pikar, han går går ner vänster. Vad fan tog han väg? Där. Så, visa dig då. Visa ditt huvud. Knockar han. Snyggt, snyggt, snyggt. Du, jag har inga granater kvar, men... Jag har. Oj, men, han är död, han är död. Snygga skott. Okej, okay. Vad fan har han träffat dem? Håll ihop grabbar, för hela vi varandra så får vi bonuspoäng. Har någon skjutit på mig, men jag vet inte vad det är. Shit, jag har inget spoäng. Bra vän. Nu dör vi. Tack, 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 tack. Oh, jag är knockad med Swaggen 1. Ja, men jag har ingen aning var han är. Ett höger också. En är knockad, en är knockad. Död, han är död. Kom, bägge kom in, döda. Fort, ja, jag håller på, jag håller på. Du är död. Nej då. Han hoppar på framsidan. Okay. Jag träffar han i luften. Han springer in. Han är inne. Du kan. Jag kommer till här, det kommer till. Oh shit. Oh. Oh shit. Nej. Jag lärde den. Okej. Okay. Okay. Ja, vem? Jag ska. De kommer, grabbar. Var är den jävel? Då följer jag efter. Jag tar en granat till dem. Ah, men kuk. Den till nedanför 20. Ja. Var? Fan är han? Han är alldeles på. Där är han. Det är han med 249. Ja. Död. Snyggt. Ja, vann vi? Den sista dog av solen, gjorde han.